God morgon, god morgon, god morgon och varmt välkomna. Vi ska ut med båten, Johannes! Vi har flugfiskat ganska mycket det senaste. Sa du god morgon? Om, Det är ju middag redan. om inte Hannes någonsin har kollat på en enda av mina vloggar så vet han att jag börjar alla vloggar med att säga god morgon. Jag vet, men det brukar vara morgon. Nej, klockan är 12. Och det blåser inte storm för första gången på typ 2 veckor. Det har varit helt galet väder. Det har inte varit roligt att flugfiska. Jo, det har det. Han har fiskat Men det har skiten i varit mig. svårt. Så vi ska flugfiska idag. Och du är ju den som har knäckt koden. Och jag är den som har tagit efter. Nej, ja. Alltså det var ju lite delade åsikter om det. För du ville ju fiska där vi fick fisk. Faktiskt. Men Så jag hittar stället och du hittar... Ja. Det var ju en annan sak. Du hittar metoden och jag hittar stället. Så kan vi säga. Nu ska vi testa visa det här idag. Det funkar ju aldrig när man har med kameran. Såklart. Men vi ska göra vårt allra bästa. Jag har tippat på att vi får en 98 idag. Jag tror vi får en 102. Och du tror vi får 22 gäddor. Just det. Jag tror inte vi får så många. Men det kommer bli bra. Om vi får en 85 så är jag glad. Jag är glad om jag får ett napp. Ska du eller jag backa? Du backar. Jag kan backa. Bilen är i nyckeln. Jag kan backa. Bilen är i nyckeln. Strålande. Bilen är i nyckeln. Nu kör vi lite flugfiske! Varför dunkar du musik när jag ska säga när du ska stanna? Har du elmotorkontrollen? Ja. Okej, jag hakar av. Har du ramlat i nu har det blivit väldigt roligt på tv. Fast alltså, det hade inte blivit någon fiske. Ännu en mikrofon som skulle få bada. Okej, jag kommer bara skjuta ut dig nu, Hannes. Gör det. För det är så djupt där ute. Ja. Det gör så ont i hjärtat när man bara släpper båten sådär. Jag tycker inte alls om det. Okej, vänta på mig, jag ska bara parkera. Jag åker och fiskar så länge. Fan vad det blåser. Sekunden jag startar. Första kastet. Ah. Hannes, jag skulle bara filma att jag... Och den är helt okej. Oj, den är stor. Är det hårfisk? Hannes Ribner har en tendens att alltid tjuvfiska innan jag ens har fått på mig kläderna. Förlåt. Jag var ju bara tvungen att lägga ut ett kast ju. Ja, du var bara tvungen. Ja, man kan Men det är bli klart det ibland. var. Oj, den där är fin. Den är 90. What? Hannes, ta hoven. Så får väl jag ta kameran. Thank you. Du är en sån bajskorv. Jag har lite svårt att tycka om dig när du beter dig så här. När jag fångar fisk. Ja. Oj, den är jättefin. I know. Den är skitlång. Ja men du. Vad fin den var. Eller hur? Hallå på den. På ett tjuvkast. Nu är frågan om den räknas. Ja, men jag tror det. Vill du få ta hoven lite, ska jag mäta den? Den är 99. Vad i... Hela världen. Du skojar. Alltså jag gör ju inte det. Simma tillbaka. Hejdå. Vad sa vi, 98? Du sa 98 va? Ja, jag sa största 98. Det är skönt att vi har fått bräkten. Okej, Hannes Ribner, nu får du faktiskt förklara vad det är du gör. Vi har märkt nu att det är lite, när det är lite kallt vattnet så har vi fiskat lite halvströmmande vatten. Vi har provat fiska liksom uppströms och fått skickat ner flugorna liksom med strömmen och det har funkat. Vi har fått lite fisk liksom. Men så fort vi går
uppströms och kastar neråt och fiskar flugorna sjukt långsamt upp mot strömmen liksom. Alltså man tar ett strip, väntar 5, 6, 7 sekunder liksom. På typ flytlinor eller väldigt, väldigt långsamt sjunkande linor. Så precis i stoppen liksom. Så alltså man står och väntar, man kan ta en kopp kaffe liksom i pauserna. Och sen så helt plötsligt bara smack säger det. Vi band den här flugan häromdagen också, så det var ju sjukt kul att den funkar. Jag skulle ju bara lägga ut linan egentligen för att vara klar när Matilda skulle lägga ut sin så det inte blir trassel överallt. Men det är klart att jag tjuvfiskar ju lite också. Det är det. Men det var ju ballt. De kallar det en game changer tror jag. Jag vet inte riktigt om det är så här man binder den. Så egentligen så är det massa bucktail och så har jag satt lite sån här game changer chenille kallar de det. Så att bucktailen flarar ordentligt. Jag gillar inte att reversa bucktail. Jag är väldigt dålig på det. Jag vet att det funkar men jag är sjukt dålig på det. Så att för att få flaret så har jag satt lite chenille då. Och så har jag 5 shanks och 2 krokar. Och det jag kör de här Arex curved krokarna då. En 1-0 tror jag bak och en 4-0 fram. För de har ju varit ganska försiktiga ibland så det är viktigt att ha någonting i baken. Den här satt ju på huvudkrokarna. Och det verkar som desto skrikigare desto bättre nu. Sen så körde jag en svart förra gången också och det funkar. Mitt första val då? Men du gillar ju inte att göra som jag. Nej men det har du ju faktiskt rätt i. Nu får jag försöka vara lite hetare på gröten än att hålla på med min ursut och stänga den. Jag tänkte i alla fall att jag skulle börja dagen med Niklas Bauers kära Hooverfly. Eller ja, den tror jag också kan vara sjukt het alltså. Den kan ju fiska otroligt långsamt. Det är ju det, den har ju ett popperhuvud som är vänt bakåt helt enkelt i den här så att den kommer bara stå och hovra så här. Och det är visst är det intermediate-lina nu va? En slowmo-lina. Slowmo-lina, precis. Det är ju en typ av intermediate-lina men den sjunker ju till intermediate väldigt, väldigt långsamt. Precis, och då tänker jag den här nybundna flugan som faktiskt till och med är fin innan jag fiskar den. Det händer typ aldrig. Kommer säkert tappa förtroendet för den när du tar den till fisk. Ja men du kan väl bara fortsätta fiska då. Jag ska väl spänna på med min ursut och lite så. Snyggt jobbat Hannes, jag är inte jättegrinig. Bara lite så här. Lite lagom. Ja, lite halvgrinig. Ja men lite Matilda-grinig skulle jag vilja säga. Jag tycker inte du är grinig alls faktiskt. Det börjar bli lite för varmt för att ha en sån här Game action. Men jag flugfiskar ju och vatten på fingrarna hela tiden. Det är ju inte... Alltså, det coola med det här det är att man står och tittar på flugan hela tiden. I och med att pauserna är så fruktansvärt långa. Så om de tar den liksom mot strömmen så ser man bara det knycker till i linan. Man känner inte det alltid liksom. Så att det är lite som abborrfiske egentligen. Man har lite slack i den ibland. Och så ser man att linan bara stramas åt väldigt fort. Och då är det ju bara att sätta allt på man kan liksom. Det var ju sjukt att flugan första funkar direkt. Vad säger du? Det var ju sjukt att flugan funkar direkt. Funkar det? Ja. Ja, den jag kör med nu? Ja. Ja, verkligen. Jag såg det där. Ja, du såg, alltså, jag kände inte det liksom. Jag såg bara på linan. Jag försöker ta in den. Det där var alltså 3:e kastet. Den är fin den här också alltså. Superfisk alltså. Det är så stört alltså. Och det är det här som är stora skillnaden mot vad spinnfiskarna gör nu. Alltså, det är klart de fiskar långsamt men de kan ju inte fiska så här långsamt oavsett. Alltså kör man viktlösa jiggar och sådär. Det är klart man kan fiska långsamt men det går inte att jämföra med det här. Oj, den var ju lång. Den är skitfin Hannes. Han har bara inhalerat hela flugan. Vill jag hjälpa med en tång där så hade det varit gulligt. Thank you. Jag går runt med flugspöt. Oj. Ja, det blev kladdigt på linsen. Ja, det blev det. Den är 93. Men det är helt galet Hannes Ribner. Ja. Fin. Wow. Arg. Väldigt arg. Liten ful skada där på sidan också i läppen. Mm. Men väldigt fin. Vad rädd jag blev. Cool. Thank you. Snyggt.
Vi kan. Oj, där var de uppe vid pinnen. Ser du? Där var de uppe vid pinnen. Japp. Oj! Den är fin. Och det var... Ja, jag hakar i din. Och kolla den virven. Ja, Och han är strikes again! Jajamän! ja, den är bra. Är det en hovfisk? Jag vet inte. Det är svårt att säga. Ja. Den håller sig djupt. Ja, den är bra. Så jag ska hova. Vi ska se om vi ser den först. Mycket lina här. Inte sett den än liksom. Den är fin. Kan vara 90. Ja, det är 90 till. Herregud. Ja, nej, det är 99. Det är 99. Ja. Det är helt galet, Hannes. 99, 99, 93. Du höjde precis snittet. Du trodde att vi inte skulle hålla kvar snittet på 96 så länge. Nej. Jävlar vilken fisk alltså. Han ville simma hem igen. Det är helt sjukt alltså. Helt sjukt fiske. Vad har vi tagit? Max 10 kast. Och hållit 93, 99 och 99. Tycker du jag ska byta till en skrikig fluga? Ja, men säger jag det så kommer du inte göra det. Så att det funkar ju. Den ser ju lite ledsen ut nu. Men det är alltså, man får ju det här liksom, strippar hem den och så ställer den sig i en vinkel. Det ser ju mycket märkligt ut, men kanske är det som gör det. Skitsamma, det funkar. Jag ska nog testa en brun utan popperhuvudet. Ja, gör så. Jag testar den här igen. Ännu en dag där man blir utfiskad av Hannes. I'm starting to get used to this. Jag har ju kört den här som har en popperskalle i sig nu som gör att den flyter. Men jag band en exakt likadan färgkombination utan popperskallen. Där har vi Hannes Hoover som såklart var snyggare än var min. Och den band jag också på en sån här curved som Hannes snackade om. 4-0. Tänker vi fortsätter på samma tail. Japp. Nej, vad fasen. Det var något lite. Det har varit en abborre kanske. Herregud. Här har man inte tid att göra film när man fiskar med Hannes ribblar. Nej. Då måste man kasta. Idag kanske det är du som ska göra lunch, Hannes. Ja, det kanske det är. Min enda chans Jag att få kan en det. fisk. Det var en väldigt liten fisk det där. Mm. Woof! Vad hände? Jag tappar balansen. Bara sådär? Ja. Det hade kunnat bli blött. Ja. Satellit, ja. Ja. Exakt. Fräcka grejer, vet du. Det är ju det. Annars hade vi inte fått någon. Exakt. Vadå? Alltså? Det är bara donka till i linan. Ska vi ta min fisk här borta nu? Mm. Det borde ha glasögonen. Alltså? Mm. För att vi flyger fiska? Mm. Åh jäklar vad de driver. Ja. Den jag band förra gången utan Hoover-skallen. Orange. Vart är den?
Här strömmar det. Ser du? Här strömmar det. Det gör det va? Eller så är det att det blåser. Motorn går som fan där framme. Det blåser gör det ju. Japp. Satt den? Japp. Se på tusan, äntligen en fisk. Den är fin. Välkomna till Hannes fiskeprogram. Idag ska vi lära oss att fånga gädda på fluga. Det var ju skönt för det tog ju, alltså vi fick ju så jävla bra känsla där direkt förut. Och sen så slutade de nappa. Men Nu gör har det de kanske ibland. gått typ 3 timmar sedan. Det har gått så lång tid alltså. Ja, klockan är nästan 4. Oj jävlar. Okej, Fina. 2 timmar i alla fall. Oj, ja, den var fin. Snurrat in sig här. Mäter vi den fort så. 88. Kolla de tänderna. Servirarna. Mhm. Hur går det? Hej! Den gick inte, den stack. Kul! Det var ju skönt. Exakt, jag känner precis med dig. Nu är det din tur. Vad gör jag för fel, Hannes Ribner? Jag vet inte, du kanske inte kastar på rätt ställe. Eller så har jag jättetur. Eller så har du inte den här flugan. Kom igen. Se vilken fin! Riktigt burrig. Så den ser ut vet du. Halva flugan sitter på tången. Men det är okej. Uno mas. Oj, jag såg det! Jag också. Åh, snyggt! Den var på först. Var den det? Och dagens minsta går till Matilda. Så ballt ju. Fasen vad långt det måste ha kommit upp alltså. Ja. Har du den? Jag tycker det är så himla läskigt där med kroken. Eller? Okej. Nu är jag game. Ta-ta-ta-ta. På den lilla hooverflyen som jag hade bundit. Snyggt! Oj, Hejdå, sa den. jag fick inte avbryta nu, men wow. Äntligen. Jag blir så grinig så jag vet inte vem det är som är gladast för att jag fick en fisk. Om det är jag eller om det är Hannes. Det är jag. Ja, men jag tror faktiskt det. Och det blir extra roligt när Hannes sa i morse att det kanske är jätteskrikigt de vill ha. Ja, men visst, jag är lite utklassad. Men jag fick en på den bruna. Gött. Kör vi då? Gött. Jag kör hugger igen. Japp! Jag har den. Den kommer mot oss. Dagens minsta. Alltså så liten är den inte. Nej, det får du faktiskt ta tillbaka. Japp-a-pow. Vacker. Hejdå. Har du knäckhålen? Nummer 5. Alltså det är samma grej. Det är bara att de står på lite annat ställe. Alltså jag tror ju det är för att det är strömt. Förra gången var det mycket mer strömt. Där vi ville fiska idag. Men så var det inte det. Så vi körde längre upp mot strömmen. Och så fiskade vi på samma sätt. Och nu nappar de lite. Tar vi en stor. Vad är det för ljudeffekt du gör, Hannes? Ja, men jag gör... Aj, som fasiken. Jag vet inte vad det var för ljudeffekt. Men jag gillar ljudeffekter. Tycker det är coolt. Kan du spela trumpet? Nej, det kan jag inte. Kan du spela trumpet? Vi får ringa, vad heter hon, Alexandra? Kan hon spela trumpet? Ja. Med munnen? Jaha. Jag hade velat lära mig. Det låter som jag skulle spela trumpet.
Det är säkert massa av er som undrar vad för utrustning jag och Matilda kör när vi fiskar. Vi kör lite olika grejer. Jag gillar att kasta väldigt stora flugor som vi visade innan. Alltså den här är ju typ 30-32 cm lång kanske. Den är sträckt i vattnet och den samlar ganska mycket vatten också. Så jag gillar att köra lite styvare så jag kör en klass 10. Och den heter Merisola Predator från Vision. Och till det så kör jag en klass 10-lina. Det är lite längre klump på den här än vad Matilda kör. Jag tycker det är ganska skönt. Man får, jag vet inte riktigt vad man ska säga om det, men vad är din klump? Typ 8 meter tror jag. Och min är väl runt 12 kanske? Ja, men det låter rätt. Ja, så blåser det lite så är det väl lite svårare kanske att få ut den här klumpen än Matildas. Men får man ut den så kastar man lite längre. Men jag är inte sån linnörd liksom, så jag vet inte så mycket om det. Men det funkar väldigt bra. Och idag kör vi slowmo-linor bägge två. Och det är just för att vi ska kunna fiska så långsamt. Det är inte jättedjupt liksom. Det är 2 till 2,5 meter djupt ungefär. Och ska man fiska väldigt långsamt så behöver man någonting som inte sjunker för fort då. Och samma lina är väldigt bra när man fiskar på typ 0,5-0,6 meters djup också. Som man gör en del i skärgården då. Och om man fiskar lite fortare funkar den här linan jättebra till det. Och du kör väl ett Merisola? Jajamän, klass 9. Klass 9 ja, lite lättare. Böjer sig lite mer och det är roligt. Du råkar ju fiska med en klass 7 i typ 2 dagar. Det var ju inte så lätt med 9-lina. Nej, det var lite tungt. Vi såg ju inte att det var en 7. Vi hade ju den liggande så låg den i fel tub. Liksom. Så att Matilda stod där och dängde med en 7 och undrade vad fasen hon inte kunde kasta för. Jag bara, men det är säkert för att du är dålig. Nej, det sa jag inte, men jag kanske tänkte det. Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde du. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Det var jättejobbigt. Jag tyckte det var väldigt konstigt att du inte kom någonstans. För du brukar ju vara ganska duktig på det där. Det tycker jag. Och sen, alltså val av flugor och sådär. Vi binder ju alla våra flugor själva. Matilda gillar att fiska tail väldigt mycket. Och det gör jag med i perioder. Men det är kul att binda annat också liksom. Jag har blivit lite nörd på det. Inte för att den här är speciellt snygg. Man måste ju börja någonstans. Jag har precis försökt binda de här flugorna liksom. Och det tar typ 2 timmar att binda en. Och har man inget liv så är det skitnice. Matilda binder ju upp sina på typ en halvtimme. Och så fiskar de ju precis lika bra som mina. Men mina kanske är lite finare. Inte just den här då kanske. Men de kanske är lite mer jämna. Generellt sett så binder ju du brutalt mycket finare flugor. Ja, alltså just estetiskt finare är de ju. Det kan jag nog vara villig att hålla med om. Dina fiskar är ju lika bra. Och de går sönder väldigt lätt också. Dina? Det kanske är bara för jag har en halv hjort på mina flugor. I materialmängd. Kanske. Det om spön och flugor. Korgar också. Vi kör ju 2 olika korgar. Jag kör en sån hård rackare. Och du kör en sån Arex... Flexistripper. Flexistripper heter de ju. Jag gillar de här hårda förutom att man kan bonka i näven i dem ibland när man dubbeldrar liksom. Och då blöder det lite. Jag tycker linan trasslar sig lite mindre än de här. Sen om man vadar så är de sjukt bra de här flexistrippers. De är ju utformade för vadning. Ja, linan åker ju inte av på samma sätt när man vadar. Men sen så kan man ju sätta i sådana plastpiggar i de här korgarna också. Men det har jag valt att inte göra. För jag tycker linan löper lite bättre om inte plastpiggarna sitter i. Ja, det är väl det. Det är typ leader kvar. Och vi kör väl, vad kan det vara? 7 fot kanske. Med en bit spunnen vajer längst ner. Och vi har de här själva också. Eller inte vajern, men vi twistar vajern, eldar på den i en liten nyloncoating tror jag det som sitter på. Och sen så lägger vi en liten krympslang på änden liksom. Så att, sen så kan man ju köra fluorokarbon hela vägen där också. Men jag tycker det blir lätt ganska mycket minne av så pass tjock fluorokarbon. Och då har man inte samma kontakt med flugan liksom. Och nylonen eller fluorokarbonen som sitter ovanför, den är väl 0,50-0,60 skulle jag tro. Så det är bara att köpa liksom vajer och 0,60 och knyta ihop det. Men om man spenderar 10 minuter per sån här så som sagt har man inget liv som jag så är det skitbra. Då kan man göra allt själv. Om ni är mer intresserade i alla så här nörderier, Hannes fick ju ta den här delen för att jag är ju så okunnig, jag vill ju bara kasta. Så att Hannes fixar mina grejer, Niklas Bauer säger det här är vad ni ska köra. Så jag har egentligen ingen koll. Är ni likadan som jag så borde ni gå in hos er lokala fiskebutik som säljer flugfiskegrejer. Eller skicka meddelande till någon i Vision-teamet eller någonting på Instagram så kommer de guida er rätt i vilken utrustning ni ska ha. Man får skicka meddelande till mig också men jag kan antagligen inte svara på mer än gäddfrågorna liksom. Men om jag inte kan det så
vidarebefordrat till någon. Ravioli. Förra året, när jag började fiska så körde jag Big Mama. Nej, Granddaddy från Vision. De här röda spöna som är lite mer för nybörjare. Så var jag ute med Niklas förra året också och fortsatte köra med Granddaddy. Han bara, men vet du Matilda, du borde testa ett Marisola-spö nu för du har utvecklats i din kastning. Vilket då passade det spöt mig bättre för jag hade blivit bättre på att kasta. Så att det handlar jättemycket om din kunskap och vad du vill ha ut av fisket helt enkelt. Flugfiske är kul. Åk och testa. Japp. Oj, Liten. är det så? Eller? Den sprallade för hårt tycker jag. Upp. Den hoppar av. Mm. Japp. Den är bättre. Är den bättre? Nej, kanske inte. Är den stor? Den kommer in ganska djupt. Jag har inte riktigt känt efter. Eller jo, det har jag gjort, men jag har inte riktigt. Jag vet inte. Jo, den var fin. Den ser jättefin ut. Oj! Det är en bortskämd liten skitunge. Oj, den var jättestor. Den är ju 1 meter nästan. Ska jag ta hoven? Ja, det är väl lika bra. Ja. Jag har den här annars. Vad sa du? Jag har den här annars. Jag ska inte ta hoven. Nej. Kroken sitter illa där. Oj, jäklar! Nej, den var inte så lång, men den var jävligt tjock. Ja, 95. 95 Hannes. Den var inte så dum. Herregud. Se om jag krokar loss den. Ja. Hallå! Så. Skicka vidare nu. Vilken fisk. Den väger ju över 7 kilo den där. Ser man den? Fasen var coolt. Alltså det här är helt sjukt coolt alltså. Vilken jävla fin fisk. Jag lurade mig lite på längden där. För den var så otroligt tjock. Jag trodde den var över 1 meter när den kom in. Ja, 95. Grymt alltså. Helt stört. Ska du ta nu Matilda? Mm. Det är fallvindar tror jag. Vad är det? Ser du? Vad är det? Regnet trycker massa vind framför dig. Det puttar iväg massa vind. Jag har känt innan det börjar regna så brukar det börja blåsa ordentligt. Och sen slutar det. Borde gå öster om oss. Det är värsta. Ja! Snyggt! Så stark i strömmen. Ja. Någonting killar aldrig kommer förstå är vilken tuttkrossare flugfisk är. Är det så? Ja. Alltså jag hoppas och tror att den här är din kaliber och så gick den av. Jag orkar inte, jag tappar fiskarna.
Jag är så dålig förlorare. Det står mycket fisk här alltså. Där. Ja. Oj då. Tog den mitt i eller? Jo. Ja, vad coolt. De sitter mycket bättre när man får de här huggen så här, buff. Vadå? Ja, men alltså när man inte får dem i strippen liksom. Mm. Oj. Ho. Tjockis. Ja. Snyggt. Thank you. Ja, mina damer och herrar, ni har fått se en väldigt känslosam Matilda Lejon som är en fruktansvärt dålig förlorare. Den börjar ens gråta för den tappar en fisk. Jo, fröken Lejon. Men då strikar Hannes tillbaka med att landa en. Åh. Inte så lång men den är tjock. Nu sitter hoven lite med. Kan jag mäta? 88, 89. 88. Den kommer sticka. Ja. Kicka så hårt. Ja, det är coolt alltså. Vilka fiskar. Vilka fiskar. Och du tappar en ännu större där. Ja, jag tror den var stor. Den såg ut att vara bra kondis på i alla fall. Vi kan ju inte snacka någonting om varken längd eller vikt. Men Nej, det är klart. kondisen såg väldigt bra Ja. ut. Tror eller ej, det händer faktiskt ganska ofta att jag börjar gråta efter fiskepass. När Hannes har fiskat skiten ur mig. Alltså, Det händer inte så ofta, men det händer. men när du har gjort det så... Och grejen är ju den att jag är så dålig förlorare och jag gillar inte att misslyckas. Och jag tycker liksom att gäddfiske, det är lite mer min grej än vad det var. Eller det var mer min grej än vad det var din grej. Alltså jag tycker så här med alla fisken. Om man fiskar tillsammans, då är det resultatet för båten. Om man fiskar tillsammans, man väljer spots tillsammans. Okej, man kastar inte tillsammans, men that's it liksom. Man kastar på ungefär samma ställen. Och jag tycker totalresultat, det kanske jag inte hade sagt så här idag om att det hade varit... Men just, Den låg ju bara flöt flugan! Den är ju stor den är också! jättefin ju! Vad händer? Ja, men vi har ju det bevisat att det finns ju huggperioder i alla fall. Den är Men skitfin! gud! Gud. Ja, men det är ju 90. Tror du det? Ja, det tror jag. Jag tycker den ser ut att vara längre ut än den andra. Ja, det är den. 90. 94. 4. Ja, men en 90 På meter. på meter. Alltså... Va? Vad hände där? Var det en metfisk eller var det en flugfisk? Fuskfisk. Vi stod och pratade. Ja. Det verkar vi ju inte ha tid för. Nej. Va? Hur många över 90 har du nu, Hannes? Idag? Ja, var det där sjätte? 99, 93, Ja. 99. Ja. Den här var 94. Ja. Fisken innan var... 88 va?
Jag trodde det också var en... Men sen fick du en 90 innan också. Jag fick det? Ja. Var det 5 då? 5,90 fisk. 4 eller 5? 5. Okej, vi ser i redigeringen. Men jag tror du har tagit 5,90 fiskar idag. Hur många fiskar har vi? Ja, men jag har en. 5, 6, 7, 7, 8. Det betyder att jag kommer gråta ikväll. Nej, jag kommer ta en nu. Det kommer du definitivt. Alltså det är inte kastlängd som spelar hela rollen, kan man ju se. Nej, så jag kanske har en chans. What? Men det där blir bra tv. Och vad säger vi? Smack i backen. Jesus. Sorry. Är det också en stor fisk eller? Jag vet inte. Den bara kommer emot oss liksom. Den bara darrar lite. Den kan vara riktigt stor Ja. med lite tur. Jag tar hoven. Jag vågar inte riskera någonting. Nej. Men att man kan bli så lurad. Alltså den är ju 90 fisk eller? Ja, men jag trodde det där var en skitstor. Eller den är stor alltså. Eller den är lång. Ja, den var längre än vad jag trodde. Fast ingen är så lång. Ja, den där är ju stor. Den sitter väldigt dåligt. Kolla järlocket på den andra sidan. Den är fin den där. Ja, den är lång. Ännu en 90. 97. Herregud. Jag är helt tagen alltså. Jag vet inte vad jag ska säga. Det tyckte ju vårat förra pass var bra liksom. Helt otroligt är det. Är den de ska ha? Vad den nu ser ut som. Nej, det är, jag vet inte ens vad jag ska säga som sagt. Jag kunde tro att det var roligt att fiska gädda. Var inte du för 3 år sedan? Nej. Det är ju sanslöst roligt. Fast det är ju klart, när det är så här så är det väl... Metar du? Nej, jag ligger med flugan i vattnet. Eller jo, jag metar alltså. Mm. Det får man väl inte längre kanske. Nej. Inte när man tagit en 88 på det. På meter. Nej, det här är helt sjukt. Ja. Oh, förlåt. Älskling, gick det bra? Ja, jag tror jag tappar luften lite. Det var inte meningen. Jag tror du hade gått förbi redan. Gick det bra? Det var andra gången idag. Andra gången? Ja, men när du skulle rädda mig från jag trillade i också. Ja, men det räknas inte. Det ska dokumenteras. Japp. En mer liten. Eller? Kände så. Den är inte som dina 90 i alla fall. Nej, men den är som en 50. Ja. Och stark är den också. Va? Nu simmar den in i min lina. Den drar ju mer än en 90 i alla fall. Ja. Visar upp den för kameran sen. Ja, jag ska. Det var en liten men naggande god. Den är väldigt stark i alla fall. Ja, sjukt stark. Oj då! Ja. Är det så? Ja. Det här är bra headshakes. Nu kanske jag bara jinxar upp allting för att jag blir så ledsen
Det ser bra ut så. Jag tror det. Ligger mitt spö väldigt bra där? Nej. Det får vara så. Ja. Så coolt! Nej, nu kommer den bara in. Ja, men de gör ju det ibland. De simmar mot det. Och Ja, den är lång. skitbra ju. Den är lång. Den är superfin. Dö! Ja, det där var ballt. Tack. Payback. Nej, vad säger man? Revenge? Nej, det säger man faktiskt inte. Revansch säger man. Så. Nej, men det där är ju så skönt. Det där är ju så, Oppa! så fruktansvärt skönt. Du, om den hade åkt ur där och lossnat, vad har du sagt då? Nej, men alltså jag hade nog bett dig att köra in mig till land. Och... Du gråtit i bilen resten av... nej, alltså jag hade ju åkt ifrån dig. Ja, okej. Det hade ju inte varit mitt fel. Nej, men Fast jag var ju det delaktig. spelar ju ingen roll vad som händer. Allt är ditt fel. Ja, det är klart. Jag tänkte lite på det. Ja, den här är fin. Den är skitfin. Åh, Behöver du hjälp med något? nej. Vilket gap! Au! Ja! Ja. Den, du. Ja! Åh, Den laxen ska man inte vara. fantastiskt skönt. Okej. Den är ju för fan metern. Ja, den är det, va? Ja, den. Ja, den är en meter. Åh, Nu svor jag, förlåt, det får man inte. alltså! Så himla kul! Åh, vilken revansch! Och nu skäms jag ju att jag grät förut, men ja, Det fanns fler. det fanns fler. Och den här vill jag gärna ha en tillgång, kan jag säga. Och den går under båten. Ja, okej. Ja, det där var... Det där. Var det värt nu? Nej, men alltså jag har sån puls. Jag önskar att jag hade min klocka på mig nu så att jag hade kunnat kolla. Det känns... Nej, alltså jag vet inte. Jag blir jätteglad och jag blir jätteledsen när jag tappar fiskar. Men den här känslomässiga berg- och dalbanan upp och ner, det är ju... Det är... Du ser lite röd ut. Men det var en meterfisk! Var det din andra meter i år eller? Ja, det var det. På fluga. På Hoover 2.0. Du har ju bara fått metersfiskar på fluga. Jag tror inte jag har fått en enda 90. Nej, Jag har fått 2 meters fiskar på fluga. 2 metersfiskar. 2 meters fiskar. Det är grymt. 2 meters fiskar. Och vad Jag drar roligt. till med en 50 och så drar du en metersfisk. Det är... Nej, men kolla på den här. Den ser ju inte ut att vara... Sitter jag fast lite i hoven. Ja, den ser lite ledsen ut, måste jag Nej, säga. men alltså... Niklas, vad säger vi? Arex, vill ni ha en produktbild? Den här fångar fisk. Kan det likna en liten brax typ? Ja. Alltså just nu liknar det nog ingenting, men... Ska vi ta en till eller? Alltså jag måste nog käka en daddel. Jag är lite... Du får käka en daddel. För varje metersfisk får du äta en daddel. Nej, det där är orättvist. Kör vi igen eller? Så Matilda. Nu är vi färdiga. Du kör över mig gång efter gång efter gång och det är helt okej idag faktiskt. Ja, du fick ju den största. Ja, och kallast fingrar. Du vann med 1 centimeter och 10 köldgrader. Ja, men det gjorde jag. Lite känsliga med händerna är jag. Mm. Men hur många fiskar fick du egentligen? Har du ens koll? Alltså 20? Mm. Bra jobbat. Tack. Och, Någonstans där. Alltså jag vet inte, det kan ha varit 18, det kan ha varit 22. ja. Men någonstans där. Men en sak som är roligt. Jag gissar på att längsta gäddan skulle vara 98
Och du är 102. Hur längst edan var? 100. Mitt emellan. Mitt emellan. Men vi hade 100, vi hade 99, vi hade 99, vi hade 97. Och så 95 och så 93 och sen någon mer där runt 95. Så vad vi tror är att hälften av fiskarna... Ja, nästan hälften var över 90. Ja, över 90. Vem får uppleva ett sånt där fiske? Alltså jag är helt blown away. Ja, det är sjukt alltså. Och mängden också dessutom. Hade man kunnat göra det här på spinn idag? Det hade varit svårt. Alltså, vi hade ju några andra båtar som låg och fiskade och de verkar inte få ett skit liksom. Vi hade alltså exakt samma ställen låg de på. Så att, dock vid olika tidpunkter. Ja, så vi vet ju inte om det var huggperiod. Nej, men vi gick ju tillbaka sen. Alltså vi gick ju ner och sen gick vi tillbaka och då högg de ju fortfarande. Sant. Så att, alltså, och de låg ju där uppe och sen kom de ner igen för att det inte högg överhuvudtaget. Ja, och sen åkte de hem. Ja. Jag tror generellt sett folk fiskar lite fort liksom. Framförallt på sådana ställen. För då står de bara och väntar liksom i en liten håla, känns det som. Och sen så är det någonting som simmar väldigt, väldigt långsamt förbi där uppe som inte ser fisken där under till. Smäller de till liksom. Ja. Och det är fortfarande relativt kallt vattnet. Nej, det var coolt alltså. Det är häftigt. Ja, många stora fiskar. Fluga och kust kan vi ju säga är våran favoritmetod och absolut. Ställe. Det är så 100%. coolt. Ja. Det är så mycket fisk också och mycket kvalitetsfisk. Och de är så fina. Sen att få så här 110-115 är inte helt lätt, kan jag tänka mig. Det är inte lätt någonstans. Vi har ju fått varsin över 110 på fluga. Ja, det har vi. Så det är ju inte lätt. Jag fick ju min i älv i och för sig. Och jag fick min i skärgård. Ja, det fick det faktiskt. Eller på kust. Ja, precis. Så är du trött eller? Ja, jag är lite trött faktiskt. Alltså din energinivå är ju... Nej, jag har fångat så sjukt många fiskar och så därför. Jag är alldeles trött i blickarna. Hej från oss då. Vi ses imorgon med. Ja, kanske. Ja. Kanske om vi vloggar. Ja, något får vi väl till imorgon tror jag. Klockan är 9. Vi ska hem och ladda batterierna. Vi ska äta någonting och sen hoppa i kojs. Så säger man ju inte. Hoppa i kojs? Jo, men det kan man göra. Ja, hoppa i kojs. Så ses vi när vi ses och tack för att ni har kollat. Hoppas ni har lärt er någonting och inte tyckt det varit lika tråkigt som Hannes Rednar. De visste säkert allting redan och så tycker de att vi är ett par dumbommar som ska berätta allting igen. Vi har lärt oss allt av... Nej, det var ingen high five. Det var jag räckt upp handen. Jag ville high five den ändå. Okej. För att vi är ganska duktiga faktiskt tycker jag. Hej då!